Ja, här är då det rum som jag en gång hade som målsättning att helt fylla med gamla tomma boosters och förpackningar till ishockeykort, Magic-kort. Jag hann väl ganska så exakt halva rummet. Och det är inte för att det saknas ytterligare förpackningar, utan det ligger ganska stora mängder uppe på vinden, men någonstans tog ju inspirationen och häftmassan slut. Därför som jag bara hann halvvägs. Hur det här kommer att se ut när allting en gång plockas ner vill man kanske inte tänka på. Alla gropigheter i taket, alla häftmassefläckar på tapeterna. Kanske är det bäst om de sitter kvar. I det här hörnet har vi de olika förpackningarna i samlingen, och i övrigt runt om så är det ju mängd ansamlingarna. Ännu en sjuk och udda aspekt av mitt samlande.